kan du se den nya säsongen av Vem är monstret på SVT Barn. Programmet där jag är programledare och deltagarna ska försöka lösa kluriga och läskiga utmaningar i min monsterfabrik. Men se upp mina vänner, för en av deltagarna är ett hemligt monster vars uppgift är att sabotera för de andra deltagarna och göra dem till monsterbarn. Åh oh, nej, de här jättarna är ju jättestora. Fattar ni? Jättar är jättestora. Så genom att stå och slå i luften så här så kommer vi träna och få mer kraft. Och nu kan ni se att vi har kommit upp till nästan 500 i styrka. Och jag är inte riktigt säker, men vi ska prova att slå på den här goblin nu. Hoppas han inte ser oss. Wow, wow, wow. Okej, okay. Okej. Okay. Det gick! Det lyckades oföraren! Skojar med mig? Och då fick vi ett item från den som är ett svärd. Och den tar vi upp nu. Det kommer betyda att vi har ännu bättre vapen. Hejsan. Var det du som attackerade min brorsa nyss? Ja, det kan eventuellt vara, tror jag. Men lilla vänner, du behöver inte vara ledsen. Nej, jag vet. Det här är bara ett spel. Och jag är bara skådespelare. Jag skojade bara. Ska vi slåss nu? Yes, idol! Let's go! nej. Jag rabblar. Vi ses sen. Hej då. Okej, så varje gång man offar en av de här roliga trollen så får vi nya items och vänta, den där, okej, svärdet är fortfarande bäst. Ja, ja, och där får du, och där får du. What, vi har en viking här borta. Ska vi attackera den här vikingen tycker ni? Okej, där får du din rackar viking. Vad var det där som shitade mig på foten? Du har inte en chans mot den stora vikingen. Vi får väl se, herr viking. Let's go! Woo! Okej, han är lite svårare att attackera. Det är en sak som är säker. Ni ser nämligen hans hälsobar här uppe. Så jag tror vi får gå och förbättra oss själva lite. Då ska vi gå runt här och försöka klubba ner de här goblisarna. Okej, vi har redan faktiskt nu 700 i vinster, ser ni. Okej, vi får 50 per goblin. Så det här borde inte ta allt för lång tid, mina vänner. Okej, så där. Och medan jag håller på att springa runt här, kan inte ni ta och trycka på tumme upp då? Okej, jag ger er 5 sekunder. Klarar ni av det? 5 sekunder på er att trycka på tumme upp från mig nu. 1, 2, 3, 4, 5. Okej, tack så jättemycket för att ni tryckte tumme upp. Men då har vi råd att faktiskt öppna vårt första pet. Eller jag har ju ett pet med mig här. Men det är det första nya petet. Så vi går in här och kollar. Boom. Och sen så tar vi och öppnar den. Vad var det där? Var inte den likadan som jag hade? Okej. Då har vi 2 likadana. Men då betyder det att det går dubbelt så fort. Vi har även fått en mycket bättre vapen. Okej, det är så coolt. Och en liten sköld har vi där. Så jag tänkte jag faktiskt skulle ge mig på en av de här vikingarna igen. Okej, ursäkta mig. Jag ska kittla dig lite på foten en gång till. Heja Tobbe! Heja Tobbe! Wow! Vi lyckats eliminera honom. Och vi har även fått ett svärd i en gift. Okej, vänta. Om 5 sekunder kommer vi få en ny liten present här. Jag står och slåss mot den här vikingen. Men du tycker på den? Wow, plus 150 vinster. Tack för det. Så där. Men vet ni? Jag vet inte riktigt vad ni tycker. Men borde inte vi, jag ska ställa mig här, borde inte vi ta och uppgradera oss själva lite grann? Vi kan köpa till det här packet som ger jättebra svärd och så vidare och bra pet. Så att jag trycker på den och så köper vi till det packet. Och då kan ni se att vi har ett bra svärd där. Det är 120 i power, det vi hade, tidigare hade bara 10 i power. Och så ska vi kolla vår shield, den där är mycket, mycket bättre. Vi lägger till det här bästa petet. Det är en älg! Kolla, jag har en älg med mig! Okej, ska vi se nu om den här... om de här vikingarna har en chans mot oss. Den där har inte en chans alls i alla fall. Vi går till vikingen och ser om vi kan slå den på ett slag. Boom! Okej, inte ett slag, men typ 10 slag kanske. Det går så mycket fortare. Okej, bra jobbat. Och nu tänkte jag ge mig på den här rackaren som är den svåraste. Det är baronen. Han är den absolut svåraste på den här leveln. Okej, det här tar tid. Fast vi har så bra svärd så tar det så lång tid. Okej, vet ni vad? Vi springer tillbaks. Här kan vi gå in till något som heter kristallgrottan. Okej, här står någonting. Okej, boom, boom, boom. Så om vi går in här så har vi chans att få ett riktigt coolt pet. Men jag vet inte vart vi ska någonstans. Där är utgång. Oh, där är det någon som står och slår. Ska vi hjälpa till?
Oh, vi får diamanter när vi står och slår på den här. Så coolt. Kan vi göra det på de här också? What? Vänta, vi kastar sönder alla de här så får vi diamanter. Men jag vet inte riktigt vad vi ska använda diamanterna till. Okej, vi tar allt som finns. Boom. Okej, där har vi också en. Bam. Vi följer den här pilen, tänker jag. Det här är så spännande. Vad finns här borta? Ursäkta. Jag heter Tommy och jag undrar vart jag är någonstans. Jag vet att jag är på planeten Jorden, men jag vet inte vart på planeten Jorden jag är. Jag fattar. Den här grottan är helt enkelt så att man samlar in kristaller. What? Och jag kommer använda diamanten nu till att öppna ett spirit egg och förhoppningsvis kan få någonting riktigt bra. Vad är det här för någonting? Vad var det någonting? Vänta nu. Ser ni att vi har en liten spirit hänger här också? Det den gör är att den uppgraderar mina pets. Så då betyder det att vi kommer bli ännu starkare och snabbare. Och nu kanske vi har chans att puckla på den här max level baronen. Det tror jag. Kolla där uppe. Vi ser att hans liv går ner väldigt snabbt nu. Okej, jämfört med förut. Jag undrar hur mycket vinster vi kan få för en sån här. Okej, vi ska se. Bam. Och där har vi uppåt den. 5000 fick vi. Vänta, vi fick också en väldigt bra. Okej, inte tillräckligt bra, men vi fick en ganska bra vapen. Haha, du tror att du ska kunna eliminera oss. Det kan du inte. Nej, räckans bananer. Men jag har en plan. Vi kan skaffa ett nytt pet som ger gånger 40 i styrka. Just det, vad säger du nu då, ditt monster? Nej, inte level 40 petet. Du ska få. Kom igen nu, mina pets, nu kör vi. Woho! Det går så fort nu. Nej, etcetera. Hejdå. Vi gjorde det. Och om ni inte har märkt det än så blir man alltså större och större ju bättre man blir. Som du ser, jag är mycket större än mina följare här. Oh my god, Grom, hej. Vad roligt att träffa er. Men jag måste tyvärr sticka ifrån. För vi har nu låst upp nästa värld, vilken är Nature, så vi köper till den. Och vad är det här på stället nu då? Det är ett helt nytt ställe. Så coolt. Okej. Vi ska se. Forest Troll har vi här. Okej, det tar lite tid att ofa den, men jag tror vi ska kunna klara av det. Okej. Så det är helt nya giganter och jättar vi ska försöka eliminera. Men mina vänner, vill att jag gör det i en framtida video? Skriv det i kommentarsfältet. Och hörni, glöm inte bort att fortsätta vara så där jättehärliga som ni är. Och jag tycker att ni borde ha en jättefin fortsatt sommar. Och ta hand om er nu jättemycket. Hej då! Weeha!